We're going down, Marbella town. Flygaplan, kidnappa barn. Kokosflan på hela stan. Han är inte klok, han är världens tok. Är Robert inte en snok? Nej, hörni. Welcome! Hej! Välkomna till en video. Keep a going down, Marbella town. Flyga plan, kidnappa barn. Hörrni, skämt åsido. Jag brukar bjuda er på lite energi i varje intro, för det kan vi behöva, en liten energiboost inför varje video. Framförallt jag, för att jag blir aldrig frisk. I morse vaknade mina ögon och helt, jag ser ingenting. Jag till och med öppnade fel konversation på Messenger och trodde att det var fel människa som skrev. Jag fattar ingenting och var så mindfuckad och bara som att bokstavligen gå fram i en dimma. Så att hörni, trots att jag sitter här och sjunger och spelar och spretar och för ett jävla väsen bara för dig, för att jag vill imponera på dig, för att du är så jävla vacker och cool och snygg, kan inte du ge mig den bekräftelse då jag behöver för att må lite bra, i form av en tumme upp? Och när videon är klar så hoppas jag på din kommentar med vad du tycker, tänker och tror. På Instagram växer jag så det knakar just nu, och där uppdaterar jag frekvent hela dagarna om allt ni vill veta. Jag har frågestunder, vill ni snacka Kripp och Linnea, gör vi det. Vill ni snacka ditten, datten, gör vi det. Och kommer det komma någonting på min kanal, då är det de som följer mig på Instagram som får reda på det allra, allra först. För där till och med frågar jag, vill ni ha en video om det här? Ja, nej. Vill ni ha en video om det här? Ja, nej. Vilket för mig till varför jag gör den här videon idag. För att jag tänkte, är det färdigt nu? Tycker ni att det är för tjatigt? Så jag frågade helt enkelt er så här. Vill ni ha en analys på detta samtal idag? Ja eller nej? Och många av er vet inte vad det är för samtal, men det ska ni snart bli varse. Men då är svaren ja, analys, nej, det är nog, och vill bara se alternativen. 90% ja, analys, 4% nej, det är nog, och 6% vill bara se svaren. Och 90%, det är alltså då 2668 personer. Nej, det är nog 105 människor. Så att det är ganska safe to say att den absoluta majoriteten vill ha en video om det. Och jag belyser det här i början, för att annars räcker det inte nu. Ska det mjölka det här? Men det är det vi gör. Alltså på den här kanalen. Jag gillar inte ens mjölk. Ändå är jag här och mjölkar. Men jag ger er det ni vill ha helt enkelt. Och ni vill ha en analys på den här... på det här samtalet. Så det ska vi göra idag. Men först hörni, i videobeskrivningen länk till memo som vanligt, där ni kan beställa låtar skräddarsydda av mig som jag skriver till dig. Roasts, livsråd. Om du sitter i en knivig sits, fan, nu vill jag ha Rasks råd. Vad hade han gjort? Han är vettig, tycker vissa av någon anledning. Då kan man få det rådet, eller så kan jag göra en hälsning i roast. You name it, I got it. Och jag tar tid för dig, min vän. Jag skickar inga korta sekunder, hej hej och hej då, utan tycker man att mina ord är värda att köpa, då ska man få valuta för pengarna. Under länken till memo hittar du länk till medlemskap på kanalen, där det finns en ny missbruksblogg ute, där det finns en vlogg och där det snart kommer ännu mera content här i veckan nu. Nu ska inte jag sitta här och plugga mitt skit längre. Du har följt mig på Instagram och lyssnat innerligt, för du har ju inte spolat över det här. Har du inte spolat över det här, är en riktig king. Skriv kungprutt här nere i kommentarsfältet. Nu sätter vi fart och analyserar samtalet som Julia, mamman, inte trodde eller ville skulle komma ut. För kontext då, den här människan har idag blockat Julia på sina sociala medier, och det är för Chloes skull, för att hon har väl fått nog liksom nu. Och jag har först frågat den här personen, är det okej om jag spelar upp delar av det här samtalet och analyserar det i en video? Och personen skrev, och jag ska citera exakt så att jag inte säger något tokigt här och det blir något missförstånd. Kan jag köra analys nu? När det här är ute, skrev jag. Och hon skriver, tuta och kör, jag har avföljt henne och blockat överallt. Så att det ska vi då göra. Det här är då ett samtal mellan Julia och en kär vän till henne, som hon inte trodde. Julia trodde ju inte att det här kommer komma ut. Det innebär att Julia tror att sakerna hon säger stannar i det här samtalet då. Vilket innebär då att eftersom att hon tror att de här sakerna stannar i det här samtalet, så kan hon uttrycka sig väldigt, väldigt knepigt. Jag tror inte att Julia hade uttryckt sig så här om hon visste att det här skulle komma ut på sociala medier.
Vi börjar väl helt enkelt med klipp nummer ett, så får vi se. Och det här är inspelningar då från personens telefon, så att vi får se hur ljudet är, men vi ska väl höra någonting i alla fall. Nu lyssnar vi på en gång. Det här är då uppdelat i olika klipp. Det är inte alltså ett helt samtal så här, utan hon har skickat det mest väsentliga som är av vikt. Nu kör vi. Har ni i åtanke när vi lyssnar på det här att Julia, Anjo berättar, jag sätter fast den här bara medan jag kavlar upp mina armar. Det måste vi göra nu när vi ska ta oss an det. Julia, Anjo berättade ju att de var på Jonas 30-årsfest och då kom Julia fram onykter och säger att hon vill komma hem till Lisen och Anjo i veckan, hon och dottern. Och Anjo och Lisen säger absolut. Och så säger Julia att hon vill vara med i en video på Anjos kanal. Anjo säger det bara att komma förbi och Julia ser honom då med onykter blick rakt i ögonen och säger säg när. Och då är det lite som Anjo sa, vad fan ska den videon handla om? Och det kan man ju framförallt undra när man har hört de här samtalen. Och framförallt så kan ju Julia faktiskt starkt ifrågasättas. Vem är hon och vad är hennes intentioner? För, mina vänner, det här är det första. Kom överens om något, det kan du pröva. Alltså, det kanske inte gör någon skillnad om du ringer Kristoffer. Nej, jag vet inte. Eller kommer han bara tjafsa? Ja, alltså det beror på. Bara ta det som två vuxna liksom, för hennes skull, och bara Kristoffer, det här har blivit så jävla dumt. Det är bättre att jag hämtar hem henne liksom. Ja, det har jag redan sagt. Precis då, för Julia menar ju då till den här vännen att Kristoffer, hon visste inte att Krippa skulle ta dottern till Spanien, säger då Julia till den här vännen. Men frågan är verkligen, för det är flera människor som trots att jag ringde polisen igår och frågade dem hur ligger det till med det här? Så är det flera människor som skriver, det stämmer inte det polisen sa. Man måste ha en påskrift från båda föräldrar när man reser. Framförallt, det står på Spaniens hemsida och det fanns tydligen. Nu säger inte jag att det är hugget i sten att det är så, för jag var tydlig igår med att säga att jag vet ingenting om det här. Men då har det kommit människor som tycker sig och tänker sig veta det här, som hävdar det då. Så då är det också någonting som inte går ihop, om det faktiskt är så att Julia måste skriva på ett papper. Jag gör det här för oss båda, Kristoffer. Jag tror att det är bättre om jag hämtar henne. Nu sa han att jag måste stanna här i två veckor. Låt det kroa kul. Så att Julia säger då alltså i ett samtal till en vän här då att, men, för då känns det ju lite kidnappning. Han har sagt nej, hon ska vara i två veckor. Det bestämmer han då över huvudet på Julia då i sådana fall. Men du får bara skriva att du gör det bättre. Jag kanske inte klarar, kanske blir fast i ett annat land. Jag vet inte, kan hämta den här. Sluta med djup. Och här har vi ju hur de faktiskt är oroliga på riktigt. Chloe kanske blir fast i ett annat land. Men min dotter är i Spanien, men hon är inte kidnappad. Kan det vara så att Julia försöker rädda sitt ansikte utåt, för det kanske inte riktigt blev som Julia trodde? Kan det vara så att Julia faktiskt överlät Chloe till Kristoffer och Linnea i tron om att de skulle ha henne i några dagar och i Sverige och sen komma tillbaka? Men oj då. Då så passade Krippa på att åka utomlands med henne. Men då kvarstår ju frågan hur fan han fick tag på hennes pass i sådana fall. För det har ju Julia haft, för det är hon som har hämtat det och fixat. Det har vi hört i ett samtal tidigare. Så att, hur är det egentligen? Han har backat dig och krigat som ett rövhål. Alltså man kan ha gjort det för min skull. Nej, han har gjort det för att tjäna pengar. Så han kan ju enbart hålla sin jävla käft. Här pratar hon om Annie då. Kunde inte du göra det i lördags när du tog ett eget initiativ att själv föreslå för Anjo att figurera på hans kanal och göra en video tillsammans? Men han vill bara tjäna pengar och han ska hålla sin käft, och sen så avrundades det med vadå, fett då, eller vad var det? Tjockis var det. Och det verkar ju som att hon är inte bättre än Krippa. För att när folk, för skillnaden är att Krippa förolämpar folk i deras ansikte och Julia gör det när hon tror att de inte hör och inte ska höra.
Hur kan du på fullaste allvar mena att Anjos enda syfte är att tjäna pengar bara när du har föreslagit att du ska komma... Det här är alltså film, samtal från igår. Och det är då, det här säger Julia efter att hon i helgen själv föreslog för Anjo att göra en video tillsammans och komma och sova över hos dem. Hon spelar skenhelig, som hennes ex skulle ha sagt. Det här är, Krippa, om du vill lära dig vad begreppet skenhel innebär, titta på ditt ex. Vad är det för människor? Alltså som den här kretsen, vad är det för människor? Och här, alltså jag är inte den som är den, och jag måste faktiskt erkänna när jag har fel. Och jag har inte ens tänkt på det förrän jag följer. Och anledningen till att jag inte har adresserat det tidigare är inte för att jag vill sopa under mattan, utan för att jag inte tänkt på det. Jag hittade en kommentar igår som löd: ger du kloret nu? När han för några veckor sedan eller någon månad sedan sa att Julia bara söker fame. Och ja, det måste jag ju faktiskt göra. Det verkar som att jag hade fel faktiskt, och Klo hade rätt. Det verkar faktiskt som att Julia utnyttjar sin dotter för att växa i följarantal och så vidare. Klo hade rätt. Jag hade fel. Det ger jag honom. Rätt ska vara rätt. Och där hade jag fel. Där hade Klo rätt. Arbetet kommer hagla in nu, eller? Alltså, svårt att vara lugn när en som jag trodde var en vän spelat något jävla dubbelspel. Ja. Är det så svårt att förstå att Anjo skriver så? Det är väl fullt förståeligt. Vi går vidare till nästa. Du var ju här i Gävle när han hämtade ut passet. Det var ju... Alltså, jag skrev under och gjorde passet till Chloe. Vi ska se när det är alldeles här. Men... Det vet vi, det stämmer ju. För att vi har ju hört ett samtal, tror jag, på Liam M's kanal, va? Där... Krippa och Julia pratar om att Julia behöver pengar till tåg och till passet för att hon ska fixa ett pass till Chloe. Så det vet vi ju. Ditt pass finns att hämta ut på Emmasvägen, bla bla bla. Senast datum för uthämtning, bla bla bla. Och det står bara senast. Och sen så ligger det kvar i 3 månader. Det är det, va? Jag vet inte. Jo, 0502. Så 0202 gjorde vi passet. Ja, den 2 februari. Kan inte han bara komma tillbaka? Är han tvungen att dra utomlands med henne då? Kunde han inte bara vara på svenska? Och det jag sa, father of the year, förstår inte att hon behöver, alltså överenskommelsen med socialen var att hon behövde lugn och ro, flickan, och liksom få lite trygghet inbankat i den där lilla kroppen. För hon har ju ingen fast punkt alls. Inga fasta vänner, inga tillhörigheter. Alltså hon är ute och far emellan. Hon bor i en lägenhet i Norrköping. Hon bor hos Julias mamma i Karlskoga. Hon bor, nu är hon i Spanien. Du vet, hon går inte på förskola. Och de enda vännerna hon har, som vi har förstått, det är hennes kusiner. Och de har pappan som hon just nu är med förbjudit henne från att träffa. Vilket innebär att hon har noll umgänge med andra barn. Lär sig inte socialt samspel med andra barn. Bygga vänskaper och lära sig sånt. Det blir fel och det blir skevt, och hon har ingen fast punkt. Hon behöver fasta rutiner. Det är onsdag idag. Hon ska inte ligga och äta glass i Marbella. Hon ska vara på förskolan. Hon kan åka till Marbella på sommarlovet. Sen hon är hemma ett år och åker dit nästa sommarlov. Krippa tror att det är någonting bra. Nu skriver han ju. Du kan förklara varför har ni som mod. Varför ni följer varandra eller följde innan jag exposade. Ska bara göra en snabb avstickare, för plötsligt mindes jag en grej. Igår fick jag två DM.
Men gud, hoppas någon skickade Linneas live till dig. Kom in i slutet och han ser kanske 30 sekunder. Hon stängde av ljudet när hon pratade med Chloe. Sen sprang Chloe in till Kristoffer och bara pappa, pappa och ställde frågor. Och han bara, men gå ut härifrån, sitt där typ. Sen kom Chloe ut till Linnea. Då avslutades liven. En annan skriver: såg precis Linneas live på TikTok. Efter 2 minuter in i liven kom Krippa där redovisningskonsult och ber Linnea ta Chloe. Och man hör hur Linnea försöker dra på sig barnvaktsrösten och vara så gullig och snäll. Sen när Chloe börjar prata för mycket med Linnea så stänger hon av ljudet gång på gång och vrider kameran så man inte ska se om hon skriker eller läsa läppar. Alltså herregud, mår illa av detta, skriver hon. En annan skriver: Linnea hade live just, stängde av micken när Chloe hördes, sen stängde hon av liven. En annan frågar: såg du Linneas live nu ikväll? Och det bara fortsätter. Många som har reagerat på just det där. Och sen även hur Kristoffer håller i Chloes huvud på en bild när hon, på en snap från mataffären. Så att kan inte den här lilla flickan bara få hitta ett hem hos en lugn, trygg vuxen som ser till hennes bästa för hennes bästa och inte sitt eget? För det är ju det som är att liksom, ja, att vara en förälder. Men vi fortsätter lyssna. Kan inte han bara komma tillbaka? Jag är tvungen att... Har vi hört, va? Nu gör han ju. Du kan förklara varför du var... Nej. Och här kan man ju, det säger han bara för att han vill göra en video och si och så. Men då måste man förstå en sak. Anjo gör videos och när Anjo gör någonting, då lägger han ner hjärta, själ och stolthet och gör det rakt av. När det sen då visar sig att, ja men fan, ska han då inte säga någonting? För då kommer folk ställa honom till svars. Och vad blir konsekvenserna av det då? Ja men det blir att folk tappar trovärdighet för honom. Vad blir resultatet av det? Ja men hans jobb försvinner. Folk tappar trovärdighet för det han gör. Det är det här han ägnar sig åt. Han kan inte tappa huvudet och tappa trovärdighet. Han har gått ut och gått i god för Julien, för sina följare. Då är det inte mer rätt att han också går och rättar till när det faktiskt blir så här. Eller vill du bara räkna med Anjo när du ska ha, alltså, va? Mongolid och fattar ingenting. Anjo är inte tyst ändå. Men när du har saker som du vill ska komma ut, då går det bra att använda sig av Anjo. Och då pratas det inte om att han gör det för att tjäna pengar, utan precis som Krippa är lite opportunist där. Och det heter något annat. Det här kan inte vara ett issue för dig nu. Då skulle du ha tagit det då, när du satt där med honom inför hundratusentals personer och pratade med information som du ville skulle komma ut. Som du ville skulle komma ut genom Anjo. Då kan du inte sitta så här sen. Det är dubbelnugg och det funkar inte. Du kan sitta på mina händer för att du vill dra ut på det. Menar du med Chloe då? Att han drar till Dubai av henne? Tror du att han skulle göra det då? Alltså får jag inte mycket hat emot sig så ja. Och det styrker det vi har sagt tidigare om att Krippa flyr när det blir för mycket. Får han tillräckligt med hat emot sig, ja, då drar han. Varför tror ni han sticker hela tiden när det börjar bli lite för mycket? Krippa är en man som flyr sina demoner. Han kan inte ta tjuren vid hornen och liksom fight through it, utan han flyr. Huvudet i sanden. Heller, för ska jag åka och hämta Chloe? Har jag tagit en god fot?
så stannar han i Spanien och låter mig släppa henne. Eller låter mig hämta henne. Men går jag ut och går emot honom så kommer han istället dra längre bort. Och då kanske han drar till Dubai och då är jag helt chanslös. Men hon menar att dottern inte är kidnappad utomlands. Hör ni hur hon pratar? Pratar en mamma så här som inte tycker att dottern är kidnappad utomlands? Hon är orolig för att hon är redan långt bort. Men hon är rädd för att han ska dra längre bort. Men det är inte kidnappning. Försöker hon skydda Krippa här? Eller har hon kommit överens med Krippa om att det här är okej? Okay? Och sen så blir hon ifrågasatt om folk omkring. Men då har ju själv suttit och sagt de här grejerna. Nu skickar du vägen till Dubai. Och så kan hon inte svara inför det. Och så blir det så här istället. Jag vet inte vad det är. Båda två skulle kunna vara möjliga teorier. Heller. Ska jag åka och hämta Chloe? Höger, vänster, upp och ner och fram och tillbaka. Men hur känner du själv då för att gå ut och prata eller säga någonting? Vad ska du säga till han nu då om han ska släppa en video? Va? Jag vill inte ens gå ut och säga någonting för jag vill bara vara tyst. Varför vill hon det? Senast i lördags ville hon göra en video och snacka och då hade inget av det här hänt. Var det så för att då hade hon grejer som hon kunde gå ut med som hon skulle ha på pluskontot för? Och nu helt plötsligt har det vänt och nu är det grejer som hamnar på minuskontot och då vill hon inte. Precis som Krippa liksom. Man kan räkna med Anjo när man har grejer som han kan gå ut med som gör att man själv hamnar på pluskontot. Men Anjo sen vill rätta till snedstegen för sina följare, då är han tjockis och mongolid och allt möjligt vad det är. Det är du själv för bara, det är ju inte ens en vecka sedan. Det är för fan onsdag idag. Onsdag, lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Det är 4 dagar sedan som du själv föreslog för Annie att ni skulle sitta där i studion. Höger, vänster, upp. Ja, okej. Nu skriver Jocke, du är faktiskt skyldig alla följare en förklaring som stöttat. Ja. Och så är det definitivt. För att Jocke har ju inte velat något av det här. Och han har ju sagt att han vill ta avstånd från det här. Och sen får han reda på det här som bara landar i hans knä. Och här ser ni ju vad Jocke säger bakom kulisserna. Han tycker genuint att rätt ska vara rätt. Och han vill det bästa för Chloe. Och nu har han sett Julias sanna färger. Och han har ju sett att, att Julia har fått stöd och sympati. Och sen har det blivit så här. Du är inte skyldig någon. Du har ju gått ut och fått sympati och hjälp eller vad fan det nu kan vara, men du är inte skyldig någon. Precis som Krippa. Han, den mannen har aldrig gjort någonting för mig. De kanske är en match made in heaven, Julia och Krippa. Förstod vad jag menar va? När det är så hett, alltså från liksom att typ sen när han träffar inte sin dotter, helt plötsligt sitter han med Linnea nere i Spanien med henne. Och det är som så här över en natt. Så det är inte typ så här, det är inte konstigt att alla går in i ditt DM, även om jag tycker fruktansvärt synd om dig nu. Bokstavligen över en natt. Jag bara, du ska inte ens prata om det här. Du ska bara lägga locket på och låta det vara. Och det är ju för att nu gäller det Julia. La Julia locket på, bara lät det vara när hon satt och pratade i timmar om Krippa på Anjos livestream. Men nu gäller det henne och då ska det vara locket på. Det vill han göra. Varför vill han göra det? För att han har blivit så jävla kritiserad i sin föräldraroll. Och då tror han att folk tycker att han är bra pappa om man drar med sig dottern på ännu en jävla resa. Vet ni vad som hade varit fan i mig värmande att se? Om Kristoffer avbryter sin resa och åker hem för att han får nytta att jag ska få träffa min dotter. Och sen är de hemma. Ja, nu har ju inte Kristoffer ett hem på grund av konsekvenser han själv har satt sig. Men säg att han inte hade misskött sig och haft ett hem. Tagit hem henne. Bara varit hemma med henne. Haft en staycation hemma. Tittat på film och bara gjort bara lugnt och tryggt. Inte fara fort som helvete fram genom luften till ett varmt och kletigt jävla land där hon inte känner en jävel. En onsdag där hon ska vara på förskolan, för fan. Något. Det första han gjorde. Ja. Och lägga upp en bild på när han var i Malaga. Precis, det första de gjorde. Tror ni att Kristoffer har hämtat Chloe för att han vill umgås med henne? För att det är ju en enda lång jävla fotofest på Instagram bara.
fingerglass. Ja, nu ska vi bada på orden och bara njuta av livet. Han njuter sig av livet, Karl. Du är så jävla hjärndö. Alltså det är blivit... Och nu liksom alltså... börjar det igen. Nu har jag dödshot i min DM. Och du känner inte att leva. Jag bara... Vadå, har människor börjat gått på dig nu? Jag skojar ju för att jag då har tillåtit Kristoffer att ta med henne utomlands. Jag visste ju för fan inte ens att de skulle åka. Jag visste men att han pratade om att de ville åka. Men för att han vågade inte. Han vågade inte säga till mig för att han trodde att det skulle komma direkt till Jocke. För han... Men han är ju inte rädd för Jocke. Man kan inte slänga något hundarna. Han käkar upp dem allihopa. Och Jocke boy, han har aldrig gett någonting för honom. Och han har allt som Jocke. Jocke vill ha allt som Krippa har. Krippa vill inte ha något Jocke har. Men han är rädd att storebrorsan ska få reda på det här. Varför är han det? Om han är så jävla tuff och stark och inte en jävel kan komma åt honom, va? Snurra till det så in i helvete själv också. Ja, det har han gjort helt själv. Nej, jag vet inte. Hon var glad och då kände jag typ en så här lättnad ändå. Okej, ja, men hon... Det kommer gå jättebra. Mm. Liksom så att han har henne nu en stund. Och då var det att de ville hjälpa mig för att jag hade haft så mycket med Chloe. Och Chloe är inne i världens jävla trotsålder och jag trodde jag skulle dö typ. För att jag har fått hantera allting själv och Kristoffer har glassat runt i Dubai liksom. Men Julia. Kvinnan som du säger de här orden till är en kvinna som uppfostrar inte ett barn utan två barn. Helt själv. Hon får aldrig någon avlastning och kommer inte få för hennes små barn är vuxna. Jag har en tjej som är exakt i princip lika gammal som Chloe. Och sen så har jag också två grabbar. I samma ålder med samma skillnad som den här kvinnan. Eller inte samma ålder, men jag har haft barn killar i den åldern som den här tjejen. Två stycken med samma åldersskillnad på dem. Wow, Julia, du vet inte vad du pratar om ska jag säga. Två grabbar kan ligga och puckla på varandra på golvet i köket medan det flyger. Det är min, det är min. Där snackar vi en helt ny level av trots. Tycker du att det är tufft, Julia, att uppfostra en tjej som du har haft själv i några veckor? Du säger det till en mamma till två små pojkar som uppfostrar dem helt själv utan någon. Men du höll på att dö för att det var jobbigt. Vad är det vi gör på den här kanalen? Vi analyserar. Och analyserar man det här kan man inte komma fram till någonting annat än att Julia ville ha lite andrum. Här, ta Chloe. Ta henne. Och hon sket egentligen kanske lite i vem. Uppenbarligen och bevisligen. Och här verkar det precis som jag sa. Att hon tror att de skulle ta henne några dagar sen komma tillbaka och lämna. Men då tog de möjligheten och drog till Spanien. Men nej, dottern är inte kidnappad. Och Julia säger själv att Krippa inte hade tillåtelse att ta med sig dottern till Spanien. Men nej, hon är inte kidnappad. Då undrar jag vad Julia tror att en kidnappning är för någonting. För att det här är ju själva liksom, det är sånt här de skriver om. Det är sånt här de fan, föräldern tog barnet och drog utan andras tillåtelse. Det är ju kidnappning, det är det de pratar om ju. Vad menar du, Julia? Ja, just det, där nere. Alltså det är också en jävla röra. Jävla soppa. Men jag känner det här personligen då av att hon är där nere med Linnea med tanke på liksom allt som Chloe själv har sagt nu liksom. Jag såg ju bara hur hon reagerade när hon träffade Linnea. Ja. Här. Alltså utanför Tindra. Ja. Måste bara hämta gött snuset. Ja, nu när de hämtade henne och du, okej, ja. Både Kristoffer och Linnea. Är det något Julia säger för att skydda sitt eget dåliga samvete? Eller är det verkligen så? Och då undrar man vad Julia skulle ha gjort videon om, bara som hon ville göra för 4 dagar sedan. Det här är
konstigt som fan, mina vänner. Jävla soppa. Men jag känner jag personligen då av att hon är där nere med Linnea, med tanke på liksom allt som Chloe själv har sagt nu liksom. Jag såg ju bara hur hon reagerade när hon... Ja, men de som vet, de vet. Och då skriver Linnea, Bengt heter han. Och då skrattade jag åt den kommentaren och bara, ja, Bengt. Ja. Men ska inte jag kunna liksom reagera på en kommentar? Eller ska inte jag kunna svara på en kommentar? Eller ska inte jag kunna ställa live? Ska jag kunna försvara vilken som kommer in i min live? Vad skulle videon handla om i lördags, Julia? En vuxen dialog med Linnea. Men vi glömmer allting. Du, det här du har gjort mot mitt barn, det du har sagt, och du har slängt den i marken och hamnat i korselden för lavetter och kallar henne för horung och allt möjligt. Du, det tycker jag inte om. Men vi glömmer det nu. Har du så roligt ett par dagar med barnet nu? Hej! Va? Jag glömde att hon satt som moderator på din. Det är stort. Ja, hon kom in i din live. Var det hennes konto då? Ja, det var hennes konto. Jag tänkte så att det kanske var hennes konto då. Nej, det var hon. Och Tindra är ju högsta mått på min. Så Tindra då, när hon skulle gå in och såg att hon var inne, så skulle hon inaktivera henne och råka lägga till henne som mått istället. Ja. Och då fick vi båda panik och stängde av micken och skit. Vad fan? Och det finns också inspelat ifall de har gjort det här. Vi stänger av micken. Ja. I mitt i liksom, för att jag... Jag blir helt upprörd och bara, vad kan jag göra? Typ såhär, och Tindra bara, men det är lugnt, jag går in och inaktiverar bara. Ja. Så inaktiverar hon och tog hon bort den måtten. Men då var det ju någon som hade reagerat på att vi la henne som mått. Aha, okej. Okay. Så det är borttaget och hon blev inaktiverad istället från liven. Och jag vågar inte säga till mig för att han trodde att det skulle komma direkt till Jocke. För han kan ju lita inte på någon. Han vet ju hur det blir. Han har ju för fan snurrat till det så in i... Är det kidnappning? Du reda på henne, åkte de här? Ja, igår kväll åkte de, men jag fick reda på henne när de hade landat. Så du har trott att hon är i Sverige och helt plötsligt så bara typ vaknar upp och så är hon i Spanien? Ja. Men det är inte kidnappning då? The fuck? Jo, men för sen då så kom det fram att vi båda hade missuppfattat oss. Jaha. Så. Nu försvann du hjärtat. Det är just vid tröskeln här i något Tindra som gör att teckningen dör lite. Jaha. Vi båda hade missuppfattat. Det som var väl att vi båda var väl såhär, gud vad skönt att socialutredningen lades ner. Då känns det ändå som att, ja men nu kan man fortsätta som vanligt. Ja. Och man kanske kan gå vidare med sitt liv. Ja, precis. Men nej, det kunde man inte. Nej, för då var det fortfarande vad jag hade då. Vad trodde du resultatet av en video med Anjo hade blivit, Julia? Som du själv föreslog i lördags. Hade det bara varit att gå vidare och det kan bli som vanligt? För då var det fortfarande, vad jag hade då tolkat helt fel var att de hade sagt att minimikraven skulle fortsätta hållas i. Men vad är det för minimikrav då? Minimikraven är ju att det fortfarande bara skulle vara 6 timmar i veckan till en början och sen skulle vi känna på ifall det funkar. Så enligt socialen tycker de att 6 timmar i veckan är lämpligt tills
tills då det börjar bli etablerat och sådär. Men de åker direkt utomlands på en gång istället. Och hon fick veta det först när de landade i Spanien. Men det är inte kidnappning. Bara skulle ha henne 6 timmar i veckan då? Veckan, ja. Okej, okay, och nu har ju han dragit då i några veckor. Ja, precis. Ja, men alltså, förstår han själv att han riskerar en massa saker med det här nu då? Nej. Har du pratat med honom nu? Jag ringde upp honom och sa att så här, du, nu kommer det kanske oss med inblandat igen. Bara så du vet. Han bara, nej. Varför skulle de det? Jag bara, för att vi har missuppfattat uppenbarligen. Eller så har du bara spelat dum för att du fattade att jag missuppfattade. Så du har liksom utnyttjat det. Ja. Det låter jättekonstigt. Men kommer han, alltså hade han tänkt att komma tillbaka med henne då? Nej. Nej, jag får komma ner och hämta henne. Det är därför alla säger så bara, för då skulle ni till Spanien, för då du vore ju planerat. Nej, jag skriver till Kristoffer att jag kommer och hämtar henne om en vecka. Och sen är det därför Kristoffer, de båda spelar ju ett jävla fulspel här och är oärliga. Krippa säger, ja men Julia ska komma ner hit. Och då får han då verka som att de ska semestra tillsammans i princip. För det är det han vill att det ska låta som. Det är jolly good time, solen skiner, det finns inga problem här. I själva verket så är det så att, ja, vill du ha henne får du komma och hämta henne. Och Julia vill inte kanske tappa ansiktet utåt eller någonting. Så vad ska hon säga? Och så blir det så här. Jag vet inte. Men vad händer jämt? Alltså det jag menar är så, okej, du åker ner om en vecka och hämtar Chloe. Men jag menar att alltså, om det är 3 timmar och han har brytit det här då, som ni har... Här hör du. Vad jag menar i bakgrunden, två grabbar, det är aldrig tyst. Det är alltid konstant livat liksom. Är du med? Missförstått. Vad blir det för konsekvenser för honom i det här? Ingenting. Du har pratat med Sosa om det eller? Mm. Ja, men de har ju lagt ner. Så det som kommer behöva hända är då att vi behöver ha kontakt med socialen i Karlskoga, vilket vi då kontaktade och sa, ja, vet du vad, jag vill ha hjälp. Jag vill ha era hjälp nu. Ja, men det betvivlar jag inte alls. Det stämmer nog. Nej, nej. Och så ligger Anjo, Banjo, tjockisen ut. Ja, alltså jag såg... Jag bara, från käften, jag var tjockis. Alltså jag blir så jävla arg. Alltså jag såg en stories, men alltså jag går ju inte på liksom massa prins som ligger upplagda. Jag känner ju det, så jag bara, men vad fan, jag ringer upp eller skriver och frågar själv liksom. Jag såg ju bara hur hon reagerade när hon träffade Linnea. Den har vi så hört. Men kommer han, alltså hade han tänkt att komma tillbaka med henne då? Nej, nej. För då var det fortfarande, vad jag hade då tolkat helt fel var att de hade ju sagt... All right, så att vi har faktiskt plöjt igenom allting. Hörrni, och innan vi avrundar den här videon då ska vi väl för säkerhets skull titta om det har kommit något nytt på Instagram ifrån Creepy Hippie. Ja, det var väl igår då. Då är vi live på Twitch från Spanien. Dyk in live på Twitch från Spanien. Hey ho, let's go. Då är vi live på Twitch från Spanien. Live på Twitch från Spanien. Hey ho, let's go. Och sen god morgon. Dags att fånga dagen. Och sen en till här då. En bild på Chloe utomlands, vet ni, där hon sitter. Med en solstol istället för samling på förskolan. Och sen en till bild här. Man ska inte visa barn i badkläder på YouTube, så det gör jag inte. Men en bild där han laddar upp en bild på en läskburk som han håller. Och man kan givetvis skymta Rolexen bredvid dottern, men that's it. Så att det är där vi är. Just nu, hörrni. Nu vill jag verkligen veta vad fan ni tycker, tänker och tror i kommentarsfältet. Ta hand om varann, för det finns många som inte gör det.